Kommentarer här eller? Ja, han är efter. Kunde bli, nu ska jag vara din lilla white hat. Vem but my man? Bestiga Mount Chiliad. Va? Jag tror jag håller på att bestiga Mount Chiliad. Men jag kommer så fort jag kan. Ja, okej, det var inte Mount Chiliad. Åh, det är den här nakenpingen. Är det i din personlighet till det? Okej. Du var inte på kartan. Nej, det tar jag inte. Försöker du en grund? Killen där dödar det, eller? Nej. Ja. Jag tror han försöker leta efter ett hus eller något sånt. Va? Jag tror han försöker leta efter ett hus eller typ parkour. Jag vet inte. Fan. Fan lockade mig. Jaha. Fan, men han sköt aldrig. Men... Jag tror inte det var meningen i så fall. Nej, han måste ju ha dratt upp en jävla hentai-lodge för att göra det. Okej, där kom du. Ah, shit! Jag fick en till kill där, okej, tack för det! Dina jävla rotor blir bara kuttade mig, va?